Jag har klart, jag har 7 nycklar. Kom igen nu. Skynda dig då. Sätt till luckan då. Det är inte så bra i början, men sen kommer jag och då hjälper det. God kväll, mina damer och herrar. Ja, nu ska det äntligen ske. Vad heter det? Hur mås den? God afton. Och välkomna. Hej, hej. Välkomna till TV4. Habbala, babbala, babbala, babbala. Sa han utan att staka. Det var nästan för bra i början. Hej och välkomna ska ni vara till vår sammanfattning av nöjesåret 1996. Vi ska bjuda er på det mesta av det bästa från året som gått. Med mig här i studion så har jag en mängd ansikten som ni säkert känner igen. Om deras hjälp så kommer det här att bli så mycket lättare. Vi kör igång direkt och vi börjar med de verkliga stjärnorna i vår kanal Barnen. Programmen heter Småstjärnorna och Småpratarna. Välkomna, hej! Hej! Vad säger du, Johan? Kan Linnea vifta på öronen? Nej, de ser ut att vara fasta. Kan inte. Theo, vad är lapskojs? Tröjor med lappar på. Lira, skulle du vilja resa i tiden? Ja, för att när man, då kunde man resa tillbaka till förra lördagen. Och sen när det blev söndag, då kunde man åka tillbaka till förra lördagen igen. Så är man på sådär, så man fick godis varje dag. Jag var väldigt, jag tror att det är mest killar som gillar godis. Såja, jag någon hej. Jag gillar inte så. Nej, vilken tur då. Jag tog inga. Annars skulle det vara slut. Hur många? Åh, gobba! Hur många har du i din mun? Teresa, vad är det värsta du någonsin varit med om? Först vi hade 2 fiskar och en dog och så skulle vi köpa någon annan så den andra inte skulle dö. Men då så dog den och sen dog den andra så alla dog och katten försvann. Patricia, vad är det som är läskigt med mörker tycker du? Att det ligger monster i sängen. Försöker få tag i fötterna när man ska gå på toa. Eller häxor under sängen. Ja, men Gunnar, vi är väl överens om att det är bättre att ha häxorna under sängen än is. Kramas lite. Nej. Jo, men så. En liten på kinden bara. Ja, då får du åtminstone ta i hand. Jag kramar din hand nästan, såg du. Då blundar jag och får hitta på en bus. Skyndar nu. Det här är... Det var bra.
Ja, det var precis. Ja, titta, ja, vänta. Välkommen, Peppe. Det går lite vilt till, som du ser. Ja, men jag tycker det är härligt. Alltså. Det är det som är så kul med barn, ja. Eller hur? Ja, alltså barn är ju oförutsägbara på något sätt. Och man vet aldrig vad som ska komma. Nej, precis. Jag gillar den här idén med tidsmaskinen. Ja, godis varje dag. Ja, varje lördag. Och varje dag kanske. Varje dag. Det ledde så småningom fram till det. Ja. Om du fick en tidsmaskin då? Ja, hur du, då skulle jag dra den betydligt längre tillbaka än senaste lördagen, det lovar jag. Jag hade ett tips till dig där annars, så att du kunde åka fram och kolla tipsraden. Ja. Och sen åka tillbaks. Ja då, det ska jag ta till mig. Ja, gör det. Ja, du har hållit på med sport i alla år och så nu gör du småpratarna. Har det varit en väldig omställning? Ja, det är klart att det var en jätteomställning naturligtvis. Men det är alltid roligt att göra någonting annat än det man håller på med i vanliga fall. Va? Mm. Men du vet, ungar är oförutsägbara. Sporten så är det lite oförutsägbar. Så att på det viset är det lite grann en utmaning i båda fallen. Va? Mm. Har du blivit riktigt ställd någon gång i småpratarna? Ja, alltså det är... Nej, det kan jag inte säga. Inte av barnens svar. För de kan man ju lätt bolla vidare till de tävlande. Men däremot så minns jag så att det var någon i publiken som började lägga sig i och ifrågasätta. Och då börjar man ju undra, fasen, nu har jag gjort fel här? Eller vad är det som händer? Och då blir man lite ställd. Då blir du ställd. För det kan man inte bolla till någon Nej. Vidare. Så en som däremot väldigt sällan blir ställd, det är Loket. Och därför är det lite extra roligt, tycker jag, när han blir det. Men det står en liten flicka där framme i alla fall. Och där har vi nämligen henne. Det är Majken Drevet. Majken Drevet kanske det ska vara, Majken, va? Ja, Majken, men inte Karlström. Majken Karlström. Majken Karlström. Vet ni vad det står här? Majken, står det, Drevet. Drev ett litet hotell i Sölvesborg. Så kan man också läsa i papperna om inte man skriver. Hej, Majken. 1, 4, 5, 8 eller 9? Har hästen gått? Hästen har gått. Då skiter jag i det här, tror jag. Jaså, då blir du inte av någon låda. Ja, jag tar femman då. Femman tar du, ja. Ja. Är du intresserad av trav? Ja, jag tycker att det är härligt. Ja. Har du sett V75 idag? Ja, självklart. Hur gick det? Ja, om jag haft 6 rätt till, då har jag haft 7. Alltså, om jag hade haft 6 rätt till, då hade jag haft 7. Det är bra. Du hade 1 rätt, du. Ja. Här kommer nummer 5. Glasögon. Ja, men jättefint. Ja. Jag är nästan helt fint. Du har vunnit nya kompletta glasögon eller solglasögon eller kontaktlinser, du. Ja, det är grymt. Och det är inte bara för dig, utan hela familjen. Hur många är ni där hemma nu? Ja, det är jag och min fru och så sen jag har 9 barn. 9 år, du. Och det var det jäkligaste. Och vi är halvblinda allihop. Ja. Alltså, ni får under ett år, ni får varsitt par glasögon hela familjen. Ja. Och skulle ni vara färre än vad du säger, så ni bara är 2 eller 3 eller 4, så får ni 2 år glasögon varje år. Härligt. Dessutom en resa för 2 personer till glasögons ursprungsland. Det visste du inte vad det var för land? Ja, det är Thailand. Nej. Nej, du är fullständigt omöjlig, du. Ja, det är dit jag vill. Ja, det är bra. Så kan det vara. Är det här vanligt? Får du ofta sådana här samtal? Ja, det är ju det som sätter spets på bingolotto. Ja. Där man vinna. Det är inte det som är huvudsaken. Är det ett sånt där tokigt samtal varje... Lite stressat har det väl blivit på sistone. Vi har mer ont om tid än tidigare. Så det blir inte så många sådana nu. Men ibland så inträffar sådana här guldkorn. Mm. Kan du prata hur länge som helst utan att andas? Nej, det kan jag inte. Men det är klart att det gäller att det går undan här för att hinna med det innan program ska börja. Klockan 9 TV4 efter oss. Va? Så det gäller att snabba på. Ja, jag har alltid fascinerat mig. Just det att du kan prata hur länge som helst. Och så att du vet var alla orter ligger i hela Sverige. Vilket landskap. Ja, det är många som tror det, men jag är nog inte så där fantastisk på det. De här orterna som ligger söder om Stockholm kan jag bra, men norr om Stockholm då ligger man sämre till. Jaha, jag trodde du var ett geografiskt geni, men det, ibland får du hjälp alltså. Jag kör mycket bil och tittar på de här skyltarna och så vidare. Nej, jag får ingen hjälp så, utan jag känner igen mig oftast. Ja. Ja. Du har spelat själv när du sitter med så sitter du och spelar. Innebär det att du har blivit speltoken nu? Nej, under de här 5 åren med bingolotto. Jag har alltid gillat att spela, men så det är väldigt bingolotto. Jag har 2 brickor när jag sitter. Jag har faktiskt under 500 kronor en gång. Jaha. Men annars tycker jag om att spela annat. Och trav till exempel är roligt. Har du några fler sådana här favoritsamtal som det vi såg här? Något liknande?
från åren. Ja, vi har ju haft fantastiskt många, många fina samtal. Men det som alla kommer ihåg, det är väl det som hände för ett par, tre år sedan. När jag ringde upp en kvinna högt upp i Sverige. Jag tror det var 0910 någonting. Ja. Det var fantastiskt. Vi ska kolla på det. Ja. Hallå? Jag söker Ingegärd Larsson. Va? Va? Jag söker Ingegärd Larsson. Ja, det kan du söka. Yes. Det är trafiklampan. Vad sa du? Trafiklampan, så hittar du henne. Var sa du, var det åker skidor idag? Är hon ute och åker skidor? Jo. Jaha. Vem är Ingegärd Larsson då? Känner du henne? Nej. Har jag ringt till 0976 10550? Ja. Ingegärd Larsson, du känner ingen som heter det? Nej. Vem är du då? Ja, jag vet knappt vem jag är. Du... ja, men hör du, Inger, ja, det är ju frun min, men hon är inte hemma. Det här är bra. Nu förstår du, är det så att du ska säga tre nummer här mellan 1 och 9? Vad tar du för nummer? 2. Nummer 2. Du har vunnit en fri hyrbil i en vecka, det var bra? Ja, har en bra bil. Har du det, ja. Vad ska du ha mer? 7. 7. Du har vunnit en stor takbox också, det var väl bra? Ja. Ja. Och vad ska du ta mer? Vad sa du? Vad ska vi ta mer? 5. 5, ja. 2000 kronor bensin. Ja, det är lite bättre. Det var lite... Ja, det var, man måste ju fråga dig här. Kom hon till rätta någon gång, den här Ingegärd? Ja, då. Hon var hos sin väninna som i Boden. Själva bodde de i Volderim. Hade hon åkt skidor till Boden då? Hon hade hört samtalet, som var alldeles för till. Vad säger han? Vad säger han? Så hon hade hört det här. Hon var inte ute och åkte skidor? Nej då, hon var inte ute och åkte skidor. Hon är ute och åker skidor mitt i natten. Nej, så var det inte. Han skojade lite grann där. Han trodde väl inte att det var jag först, utan han trodde det var någon annan. Han trodde det var någon som skojade. Precis, så han körde på. Vi ska kolla på ett inslag här om vinnare, men då tänkte jag passa på att fråga dig. Ibland när det står folk framme där vid hjulet och så låter oss säga att de vinner 3 miljoner, så känns det ibland inte som de blir riktigt glada. Är de nervösa eller har de för höga förväntningar? Jag kan tänka mig, de har ju vunnit veckan före vid lotta, vem som ska få komma veckan efter. Och så har de ju chans att vinna 10 miljoner och så blir det bara inom citat 1 miljon, och så ser de lite sura ut. Va? Men innerst inne sen så tror de är nöjda. Det kanske är lite höga förväntningar. Ja, det är det. Det har ju gått en vecka där och tänka att nu ska bli mångmiljonär, så blir de inte det. Nej. Vi ska titta på några andra vinnare här också. Så är det, man ska inte tävla, det är bara dumt. Gå hem. Fröken Sverige, 1996, Sveriges representant i Miss Universum. Tävlingen är Fröken Västergötland, Annika Duckmark! Ja, nu har jag vunnit 7 miljoner på lotto. Då gäller det att passa på. Åh, vad roligt! Här delar vi ut bagge efter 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 bagge. Ja, vem kysser man i svensk film? Åh, vad roligt! Det här betyder... Oj, det var spännande. Det här betyder att vi har fått en vinnare och det blev Thorleif. Jag ber att få presentera Sveriges Lucia 1996. Hennes namn är Therese Nelson. Thank you.
ingen farlig dag ungefär som den här. Och det började redan på morgonen när vi såg just en annan som en skitsack så bröd. Sen blev det en tryck till så långt hemligt. Vi tog blå linjen nerifrån Fridens plan. Det kändes som en retomist halva dagen. Och när vi då kom fram och klädde i perrotten så klingade sången. Jag vill ha pris av Magnus och Brasse. Och nu, mina damer och herrar, vinnaren av 1972 års Grammy. God afton, hjärtans hjärtinligen. Vi är oerhört hedrade över att få återvända till vår gamla arbetsplats här och få dela ut priser nu igen. Det är bara 25 år sedan sist. Ja. Jaha, nu är det så att det är ett visst antal till. Ja, vi tänkte att vi skulle leka en liten lek helt enkelt. Lattjo Grammis-leken. Ja. Vi har fyra stycken grupper. Ja. Tre hör ihop. Ja. Nej. De tre hör inte hit. De ska bort alltså. De ska bort. Tre ska bort. Och en ska vara kvar. Ja. Jag växte ju upp med fem myror och fler än fyra elefanter. Det är mycket tack vare det som jag kan räkna. Ser du? Ja. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ja, det är ju underbart. Från Jeopardy, eller från fem myror och fler än fyra elefanter till Jeopardy. Mm. Hur länge har det gått i USA? I USA har de hållit på i 32 år. Oj! 32 år. Och du har nu hållit på i? Fem år. Fem år? Ja. Jag har en kollega där borta som har varit igång i 12 år med sitt jag har gjort i 5 år. Han ska snart göra 4000 program och jag har gjort 1000. Men det har blivit en jättesuccé här i Sverige. Ja, och de hade ju en stor internationell tävling i USA, OS Jeopardy. Ja. Och vi fick ju faktiskt en stormästare. With representatives from 9 countries around the world, this is the Jeopardy Olympic Games Tournament. And representing Sweden, a university teacher from Uppsala, Sweden, Ulf Jensen. And now, here is the host of Jeopardy, Alex Trebek. Thank you, Johnny. Ladies and gentlemen, welcome. And welcome aboard, folks, to the deciding match in our first ever Jeopardy Olympic International Competition. The Napa Valley in this western U.S. state is famous for its wineries. Ulf. What is California? Ulf. What's the Dead Sea? Ulf. What is the Manila Bay? Planck. Planck. Max Planck. Yes. You're obviously very happy because you became the Swedish champion, won a lot of money, and now you have a chance to do the same here in America, right? Well, wouldn't you be? Good question. Did he come up with Van Gogh? He did indeed, and he is the champion. It doesn't matter what he wagered. 6901, 16,801. Ulf, congratulations. You are a $25,000 winner. Det här var ju en jättegrej. Varför blev det ingen stor uppmärksamhet runt det här? Jag har inget minne av att jag läste så mycket om det. Nej, det blev inte riktigt uppmärksamhet, men jag tror det kommer att bli det nu i år. I och med att vi vann, förstår du, så kommer det att flyttas hit till Sverige. Kommer vi att få ansvar för sändningen härifrån. Så den amerikanska programledarna kommer hit och har varit här och tittat. Och kul. Är så glada över Stockholm. Alltså. Du vet, Los Angeles är ju en liten trist stad, men nu alltså, kommer det att gå ifrån Stockholm. Ja. Vilket geni han måste vara, den här. Oh. Han var så bra, han var så duktig. Vi var så stolta, vi var ju med och tittade på honom där. Och framförallt på kvällen efteråt så hyrde vi en båt för att fira honom ut på Stilla havet. Och där så småningom fram på natten så var han lite besänkt och glad. Så stod han läst fram i förr och så skrek han: I'm the master of the universe! Och med viss rätt. Ja, men det var han ju. Han var ju faktiskt det. Tusen program har det blivit. Och den största förändring som har skett är väl ditt skägg. Och jag tycker att det är jättesnyggt. Tack ska du ha. Men du har fått lite protestlistor, har jag hört. Mycket protestlistor, och då kan jag meddela att det kommer att försvinna. Men vi har absolut så många. Ja, tyvärr. Men det är så många som blir upprörda som sitter och tittar med ryggen mot. Så jag vill inte jag ha det, utan det här kommer att försvinna. Men vi har gjort så många program som kommer att få tåla sig ända fram till i mars, april någon gång, så kommer jag ha det så här. Men sen försvinner. Ja, men håll med om att det är lite snyggt. Jag tänkte vi skulle titta lite grann på tusende programmet just. Jubileumsprogrammet. Jag är med. Beteckning på förrådshus, tidskrift eller en typ av tv-program. Martin? Vad är magasin? Magasin, du har förstått formen här, riktigt. Det är, men, kan vänta då? Jo, det är så här. Lämna trollen sin och sidan. Vi ska försöka spela lite. Ja, ord vinner nämligen. 300 vinflaska av dubbel storlek som rymmer cirka 1,5 liter. Och det är Hans. Vad är den där med chans?
Nej. Vinflaska, ja. Martin. Vad är en magnum? Magnum, förlåt. Jag tror bara det är på ännu större. Ja, Kristina har ju vanor också. Ja. Han blev svensk kung 1568 och var gift med den polska prinsessan Katarina Jagellonica. Den är... Tryck du, Martin. Ja, du är 40. Du var det. Du såg det, Martin. Nej. Tiden gick ut. Ja, tiden gick ut. Litet hunddjur med stora öron som ibland kallas fennek. Ta det, du. Kan jag ta det? Nordisk familjebok. Ökenrev. Åh, tack. Parisplats som förut heter Place de l'Étoile. Åh, det är Martin. Vad är... Plötsligt Genève. Fast det är Genève, nej. Men det nej, är... nej, men så är. Brittiska premiärministerns adress i London. Vad är 10 Downing Street? Ja då, det är så rätt så. Utmärkt. Där ja. Och pussar och kramar. Vad tjusigt, han kommer in och glänser. 10 Downing Street. Det här måste alltså betyda att Staffan Ling är den absolut smartast av de här tre som står. Ja, till särklass. Kan vi, har vi kommit fram till det nu, eller? Det var ju inte så hårt. Konkurrensen var ju inte riktigt mördande. Nej, det är klart det var det ju kanske inte. Jag höll igen dessutom. Ja, du gjorde det. Och jag låg lågt. Jojo. Det här att man trycker på någon annans knapp, har det hänt tidigare? Inte tal om, jag blev så upprörd så att jag fick nästan en blodstörtning, men det redde sig så småningom. Tack. Fullständigt respektlösa. Ja. Det var kaos. 30 minuter kaos. Men underhållande. Men ni blev aldrig ovänner och så? Efteråt var det mycket blodigt. Nej, pengarna gick ju till välgörande ändamål. Så var det... Ja, men det var väl för väl. Ja. Händer det att folk blir ovänner efteråt? Att de tycker att medspelarna har satsat för fekt eller fel på knapparna? Ja, knapparna är det ju. Utrustningen är ju fel på sånt där. Och botal hos programledarna och sånt där. Men inga riktigt stora katastrofer. De flesta är rätt så glada över att vara med överhuvudtaget. Var det nervöst för er? Fruktansvärt. Ja, det var jättenervöst. Såklart det var. Jag hade sagt nej om någon hade frågat om nässelfeber. Jag tycker jag undrar, var det inte lite väl lätta frågor alltså? Vad ska man göra med sådana tävlande? Vad ska man göra? Man kan säga så här. Jag säger bara, grabbar säger jag. Här kommer en till. Kristin! Kolla in mig. Kolla, kolla. Vad fan? Ja, då återstår det bara en sak för mig att göra då. Party! Det där var alltså Göran Gillinger som Tobbe i en 4-3. Och våningen under så hittar vi hyresvärden och hans minst sagt frustrerade hustru som spelas av Birgitta Andersson. Ska en gammal tupp springa omkring bland en massa kycklingar när han inte orkar hålla liv i sin egen höna? Och den där jädra dunka-dunka musiken. Mina stackars vandrande pinnar här. De blev alldeles stela av skräck. Ja, kors i taket, du. Hos oss får vi vara glada att det finns några stela pinnar. Ja. Det vore väl trevligt för en gångs skull att gå på restaurang, Lennart. Mm. Du? Hallå, bli. Tafsar inte på mig. Du nöter på håret. Tyst nu ett tag då. Jag försöker skriva ut ett kvitto här. Men vad har hänt med kåt? Va? Vad säger du? Hos oss var det länge sedan det hände något med kåt. Det är 2 timmar innan planet går. Vad ska vi hitta på då under tiden? Kan det här vara någon ledtråd? Absolut. Huvudvärkstabletterna. Jag tror jag går och lägger mig istället. Är det inte lite tidigt för sängdags? Ja, vadå? Man behöver väl inte somna ögonen böj? Man kan väl ligga och lura lite först? Och se om det händer något, eller hur? Ska inte du vara med och testa du också? Martin, när man håller på med film, då brukar man säga att man ska passa sig för att jobba med barn eller med djur. För då vet man aldrig riktigt vad som händer. Nej. Och nu har jag jobbat med barn och jag vet att vad som helst kan hända. Du har jobbat med djur. Hur var det?
Det är alldeles enastående. De gör ju aldrig som man vill, va? En hund minns jag som gick ut ur programmet. Bokstavligt talat, han tittade på mig. Han bara vägade. Ja, så gick han ut i studion. Men vi hade med det. Vi hade bestämt att ingen, det skulle inte vara någon fake någonstans. Och så kan det gå riktigt illa ibland. Ja, har du gjort det? Nej, det, ja, alltså riktigt illa gick det egentligen bara en gång. Men det handlade inte om djuret, mer om ägaren. För hunden ser ut som en levande valiumtablett. Men vi tittar på det. Ägaren är lite annorlunda, kan man säga. Jag vill gärna se det. Det stora projektet ska Boris vända på sig. Kom igen! Kom igen! Det är så här när det gäller hundägare och familjer, att varje familj och djur får ett visst mått av energi. Och med en sån matte kan man inte bli annat än kontemplativ. Ja, så. Jättebra. Duktig kille där. Ge mig singen då. Nu ska vi ta dem här. Nu tar vi dem. Titta. Ta den då. Ställa på. Jajamensan. Stoppa munnen. Duktig kille. Jajamensan. Ställa på. Titta. Jippie, titta här. Duktig munnen. Duktig pojke. Tack ska du ha, Martin. Du fick han poäng här. Nej, han hade dem faktiskt i munnen, jag såg det. Jo, jag vet, men det var ju liksom, hon försökte få någon att svälja den där. Det var lite oroliga för henne där. När man ser det här, då undrar man hur uttagningarna gick till. Ja, det undrar vi också. Nej, det var en annan grej hände. Alltså, vi ville ju inte att djuren skulle på något sätt misshandlas då, men vi hade en geckoödla som springer upp en vägg. Och bara, de är inte så begåvade, därför de är geckoödlor. Då finns det ett nät högst upp där som ska stoppa någon av de kuta. Men då stod ägarinnan där uppe med sin nya geckoödla som stod. Och precis när den här kommer upp så skjuter den en kanot. Då öppnar hon, han bara fortsätter rätt ut i luften. Och så landar den 3 meter längre ner på ryggen och jag bara skriker, den är död. Skrev du det? Ja, jag tror jag var livet så här. Nu blir det bråk här, för nu har vi dödat en geckoödla. Men då vände den på sig och gick ut i studion, geckoödla. Och försvann? Japp. De är lite egensinniga. Vissa djur som bara totalvägrar. Jag vet inte. Jag har rätt svårt för djur om jag ska vara ärlig. Vi ska kasta oss jättehästigt över till ett annat ämne. Det är inte så snygg övergång det här, jag är medveten om det. Men en kille som det gick väldigt bra för förra året. Det var Henrik Åberg. Han tog sig till Europafinal i sikte mot stjärnorna som Elvis Presley. Henrik Åberg som Elvis Presley! Love me tender, love me long, take me to your heart. And we'll never part. Välkomna Pling och Palmers. Tack. Det här var Europafinalen i år och så har ni hunnit med en omgång till. Var kommer alla de här stjärnorna ifrån? De kommer från Sverige. Men... Ja. Jag visste nästan att du skulle svara så. Jag sa så här innan. När jag ställer den här frågan, då kommer någon att säga, ja, de kommer från Sverige. Ja. Olika delar av Sverige kommer de ifrån. Ja. Finns det hur många som helst i vårt land? Tydligen så gör jag. Menar, vi har, som jag har tjatat om tidigare, på 3 säsonger så har vi presenterat eller avverkat 165 stycken. Och vi ser ju ingen avmattning av, alltså vi kan säga att det har blivit så att säga sämre eller tunnare på något sätt. Nej, inte alls. I kvalitet. Och det tror jag också beror på att i och med att Sikte mot stjärnorna finns
så ökar det intresset för att vilja vara med. På samma sätt som Melodifestival och annat gör. Att... Folk vågar alltså mera. Ja. Är ni alltid överens? Nej, inte alltid. Men Bengt och jag brukar oftast vara... Vi brukar vara oftast vara rätt överens. Var ni nöjda med resultatet i år? När tittarna röstade i år i finalen, tyckte ni att rätt låt vann? Tittarna har alltid rätt, va? Ja, är det inte så? Ja. Vi ska kolla på lite bilder här ifrån finalen. Sikta mot stjärnorna, högt i din himmel, dit du vill nå. I could pretend that nothing really meant too much when I look at my triangle. Sjunger lite grann som man kan tänka sig att en kamrer gör. Jag tycker att du gör det helt okej. Okay. In your head, they are for dead. If you be my bodyguard, I can be a long lost pal. I can call you Betty, Betty when you call me. Du glittrade kanske lite för mycket med ögonen, skulle jag vilja säga. Du såg ut som du hade lite kul, och det var inte bra. Det påminner väldigt mycket, tycker jag, om en hedlig gammal grisfest det här. Du stod som en uttråkad reseledare och masserade någon obestämbar kroppsdel strax under naven så här hela tiden, precis som Iglesias gör. Vill du glutta med mig eller nej? Det vill du inte, va? Nej, jag ska klara det här. Är ni lugna? Vinnare i finalen av Sikta mot stjärnorna 1996. Robert Rönnqvist som Julio Iglesias. Vad händer med honom nu? Robert? Julio? Han ska göra platta, förstås. Jaha. Ja. I Julio-stuket då, förstås? Jag är inte så säker på det, för att jag tror att han kommer att... jag tror det kommer bli en blandning med mycket mer influenser. Alltså inte bara smör, om vi säger så. Han kan nog mer än så. Jag har en känsla av det också. Han sjöng ju innan han... alltså i vanliga programmet så gjorde han ju någon irakisk vaggvisa eller sånt där som gick... Jag kan säga att det är den irakiska vaggvisan som gått in i mitt hjärta. Men som var fantastiskt fin. Åh, vad kul. Ja, men det blir spännande. Mm. Har ni saknat några imitationsobjekt? Några som borde ha varit med? Det finns ju några sådana här stora röster. Alltså typ Phil Collins, Sting. Bryan Adams, Sting. Ja, precis. Ja, Sting har jag saknat. Som man väntar lite på. Ja, och för det har varit svenska. Många Whitney Houston och så. Va? Det... Kan det vara så att det finns någon som är helt omöjlig att imitera? Nej, det verkar inte så. Mm. Man kan ju tro det, men nu har vi blivit överbevisade, tycker jag faktiskt. Jag tycker det med. Ja. Vilka skulle ni göra? Jag skulle göra någon svart sångerska, fast det duger jag inte till tyvärr. Rita Franklin. Ja, eller? Precis. Eller Toni Braxton eller någon, va? Men jag ser ut som Julie Andrews i alla fall. Peruk och grejer, det är inga problem. Har du någon sång? Nej, med den här näsan och min mörka röst så blir det väl Leonard Cohen. Underbart. Vi ska nu lämna glitter och glamour, kliva ur limousinen och kliva rakt in i en hederlig gammal taxi. Har du superkunnat jobba med en tjänst? Ja. En supertjänst. Så jag hinner käka. Om du kan köra, har du lust att göra det? Så bjuder jag på det. Va? Så jag kan ta min lilla frukost. Oj. Du sovde dig? Jag är så jäkla trött. Ge på pass i söndagskväll. Kära någon. Jag tar en 10 sekunder igen. Det gör du det, ja. Det kan vara det är sån här James Bond-sömn. Mikro. Ja. Får räcka.
råkar illa. Jag måste jobba vidare sen. Nyss köpt hus. Jaha. Och ska jag få ihop till amorteringar och så? 22 000 i månaden. Åh, herregud. Åh, lilla vännen. Jag har fått skäll hela dagen för jag var så lik henne, Bert Karlsson. Det kan jag inte se, men okej. Okay. Det måste ju vara jättejobbigt att vara lik honom. Ja, det är det verkligen. Hej, jag ska till Hötorget. Hötorget, ja. Ja. Jaha, men då ska vi vända här, va? Nej, det körs här. Alltså, jag kör så här. Slussen står det där. Det vet jag. Jag vet inte var det ligger här från, men bara jag kommer till slussen så vet jag var jag är. Jag menar nu, jag kan säga så här, herregud, här. Nu vet jag. Här är slussen. Vad är det här? Alltså jag byter fil här. Så. Där är vi nästa fil. Nu är det bara rakt fram. Vilken? Är jag rätt nu då? Visst jag nu? Snacka om att man är nervös. Vet du vad det är för likhet förresten mellan stockholmare och spermier? Jo, det finns en jävla massa av dem, men det är inte många det blir folk av. Yes! Höger om! Helt om! Vänster om! Helt om! Posten färs! 1, 2, häs! Vad tar ni till, Carl? Jag sätter mig här en stund till du har bestämt det. 90%! Av alla fruntimmer som är gifta eller sambor, de otrogna. Jag vet, det här socialstyrelsen räknas ut. De sa att det går inte, vi får skriva brev till dem och varna dem så här. De inte göra. Men det var en som sa att det går åt för mycket papper. Det är bättre vi skickar brev till de 10%erna som är trogna istället och uppmuntrar dem. Och det gjorde de, och vet du vad som stod i det brevet? Vet du det? Vet du, har du inte fått något? Jag säger som han sa hemma, gubben, att förspel är dumt, den kan hinna ändra sig. Han spelar brisch, va? Och brisch, det är som sex, säger Egon, för har en bra hand så behöver ingen partner. Men han... Har du en bra hand, Staffan? Ja, det har jag. Med mat alltså, menar jag. Ja, den har utvecklats. Ja. För tusen. Jag har, jo. Jag... Du har ju tävlat nu en massa i köket. Eller ja, du personligen har ju inte tävlat, men du har hållit på med tävling i köket. Så tänkte jag att du skulle få en liten uppgift, förstår du. Och blanda ihop. Det här kanske det här kan vara lite svårt. Mm. Jag vet inte. Du har alltså gräddfil. Det syns kanske gräddfil. Och så är det lite dipp, pulver här. Och jag ska du göra röra något av det? Jag kan hjälpa dig lite till. Vi gör så. Okay. Så kan du röra här. Och nu har du alltså en minut på dig ungefär. Från... Hinner du det? Ja, jag tänkte vi skulle titta lite på inslag nämligen från cocktailen under tiden. Så jag röra och titta? Ja, det går det tror du. Nej, vi får se. Men i alla fall en minut. Vi börjar nu. Nu. Då är vi nyfikna på vad du har skaffat för någonting. Ja. Och det där ska du klara på 20 minuter. Här var det mer grejer. Okej. Okay. Nu ska det vara tyst. Får ta dem. Hederskock. Ja, det här. Det är Johan. Jättebra. Alla kockar på TV. Ja. Så ja. Kokt kål. Nej! Och det är gjort. Hej mamma. Jag lagar mat med Leif. Under the mango tree. Har du koll på spelen i ugnen? Nej, gud! Det är då dessert. Alltså det är dessert, ja. Där också. Nej, men gud, så gott. Jättegott. Och marinerat dem i den här goda såsen som du hade fått ifrån... Var det en sambo? Ja, för detta. Jaha, vem av dem? 8, 7, 6, 5, lägger du över här. 4, 3, 2, 1, 0! Åh! Oj! Ja, nu... Så. Får du någon ordning vad för snygga otter du gjorde här? Ja, men det är för att slå sönder strukturen så att du ser den snett och fin. Men det är lite klumpa här. Nej, det är kryddor. Jaha, okej. Ja, vi är helbredvitt och så. Nu ska vi se om du har lyckats. Vi får Annika här och Rickard. Nej, men tjena. Har du chips, Rickard? Rickard har chips. Alltså, du har chips. Nu ska vi se. Det ska inte bara se gott ut. Det ska vara gott också. Det var bra sånt. Jag är lite irriterad på alla matlagningsprogram. För alla som smakar tycker att det är så gott jämt.
Ja. Och. Så nu ska du vara kritisk bara för det? Nej, eller? Jag bara säger det så får vi se då. Okej. Och det var? Det här var inte bra för det. Nej, så går det. Men tack vare kockduellen nu så har du blivit proffs, eller var det det redan innan i köket? Jag kunde laga mat innan, men jag har fått många nya tips. Till exempel att man kan göra mycket på kort tid av ganska lite. Ja, det såg vi ju här. Ja. Det såg vi här. Ja, till exempel. Mm. Ja, det är så lite. Mm. Är du duktig, Annika? Ja. Mm. Det är eller jag... favoriträtt? Sjötunga valeska. Filostart. Filostart. Är det favoriträtten? Är det det enda du kan göra, eller? Nej, pannkakor och flygande Jakob kan jag göra så. Okay. Oj, det är imponerande. Det är en viss bredd där, kan man säga. Mm. Var det någon som imponerade i köket? Ja, det gjorde ju till exempel Börje Ahlstedt. Ja, vad härligt. Ja, härlig attityd till mat. Så livsbejakande, så stort. Och en som imponerade på annat sätt var ju Sivan. Ja, här, ja med grisbetten. Fick hon ordning på dem? Noll koll, nej, ingen chans. Men ingen förväntar sig det heller. Nej. Ett nytt ansikte som dök upp här i fyran förra året, det var Christian Lok och hans sen kväll med Lok. Och hans följeslagare är naturligtvis med Papi Raul. Yes, hallå, hallå. Hej på dig du lilla fröken duktig. Finns det någon möjlighet för mig som är helt obehörig här inne och tränga mig in i lokalen med ditt tillstånd? Nej, det går absolut inte. Hur lät den här så på ben? Rök det så här mycket. Benvän lät annorlunda. Ja. Så. Okay. Och sen har det här, oj, sen har den här. Vad är det du gör nu? Var ni? Ja, han gillar ljudet. Släpp. Här. Ja. Bra, nu. Det är fan vad läckert. Ja, det är kul. Hur många minuter har vi till? Nej, inte bara, det är klart. Hallå, hallå, hej på dig du, det var länge. Tack för kortet du, jag fick i föregår du. Det är vi som brosser, det är Åbo 82, var vi med där? Jag tror inte vi känner varandra. Undrar hur det ska kännas om man... satt i någon annan miljö istället och läste de här breven. Ja, låt mig läsa ett tittarbrev bara som har kommit under veckan. Och det står så här. Hej då! Vi är två tjejer som är hela där på. Jag förstår inte varför alla ska... Alltså restaurangdelen, det byggdes i början av 70-talet av byggnadsarbetare. Och sen om vi vänder oss hit och ser den intressanta delen här, om vi bara blir insläppta här, så är det själva bolibompa-delen här inne nu, om det kommer igen nu. Barna börjar gråta och väl själva ett barn för fan. Ah! Kom unga. Jag har ledat efter Studio 1 nu i 3 veckors tid ungefär. Så här har det sett ut då. Titta noga. Grattis till de chanserna. Jag fick lite pengar där. Och varsågod, Ludvig. Svenska städer 200. Svenska städer 200. Närkes centrum och den enda staden vid Hjälmarens strand. Vad är Örebro? Vad fan gör du här? Har du inte något eget? Ger i väg här. Ramon, ta ut honom. Ger i väg härifrån. Aj, aj, aj. Ja, just det. Jag har eget program. Jag är tack. Ja. Nej, det är faktiskt... Vad mycket publik vi har idag. Hör du? Här är det så här vi har. Och vet du vad? Ja. Nej. Här då, vi måla båten. Ja. Men så står vi efter vägen, så pekar de. Men det är lite Kafka-känsla nästan. Vart ska du, vet du det? Jag ska till Studio 1, alltså där jag spelar in programmet. Så jag måste gå, tyvärr. Mm. Vet ni var ettan ligger? Mm. Däråt. Ja, jag tror det. Nej, du har nog rätt som vanligt. Det är nog det. Har jag gått fel så jag letar efter Studio 1. Är det ner här eller? Nej, det vet jag inte om det. Men du vill spela i alla fall. Vi har ju bara den här studion, så att jag trycker igång hjulet så får du stanna då. Aha. Vad ska jag göra nu? Nu ska du trycka så det stannar. Nej, vi hinner inte rätta. Här får du en slip. Det är den vägen nu. Ja, då fortsätter vi. Tack så mycket. Jag får här? En stor applåd. Det är den vägen bort. Ja. Och då börjar fortsätter vi alltså med orkestern. Du, jag är helt övertygad. Jag har aldrig varit så övertygad. Vad fan gör du här nu? Du ska ju varit här för en halvtimme sen. Va? Jag tror... Schysst går... lirben förresten. Jag behåller den här. Va? Reine, den här kan ju du ha ikväll. Mm. Bara den. Jag går den här vägen. Ja visst, ringer någon så har du dragit. Och en flaska champagne och färra sidenrackan.
Men du har kommit rätt i alla fall. Ja, tack ska du ha. Det känns ju skönt, hör du. Ja, det är alltid skönt att vara rätt. Gjorde du bort dig någon gång? Nej, jag gjorde aldrig bort med TV. Förlåt, ursäkta. Studio kunde 1. Du? Jag trodde inte du kunde komma. Vad kul. Gott nytt år. Studio 1. Nej, men du vet du vad? Stanna nu när du ändå är här. Hinner inte tyvärr. Ja, men, det finns dipp på allting. Hej då. Är han förvirrad? Jag vet inte. Ja, men du. Nu kommer han här igen. Ja, det är inte lätt att hitta rätt. Ja, men du är inte ensam om att vara förvirrad, för det finns fler. Kolla här, ska du få se på förvirrade personer. Vadå? Ja? Ja, bland annat. Så jag träffade henne nyss. Va? Ja. Vad är det med det då? Ja, det undrar jag också. Har det hänt någonting? Ja. Vadå? Berätta, vad är det berätta. Som har hänt? Bananer. Vad fan? Vad är det som har hänt? Jag kommer tillbaka till Sikta mot stjärnorna, och innan vi går vidare så tror jag att vår vän Bengt Palmers har som vanligt några välvalda ord att tala om för oss när det gäller. Se oss i kockduellen. Vad fan skulle jag säga på torsdag? Ja. Vill du ha lapp? Det är svårt det. Vill du ha lapp? Se oss i kockduellen på torsdag. De var asvärm där. Aj! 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 Ja, då var det vax. Mm. Ja, det var det. Yes, sir! Det var det vax. Ja, har ni tångströjan klar, grabbar? Okej. Det är ju så att två av de här tvåorna från alla program kommer att kunna gå vidare till... Ja, det handlar om att det är ni där hemma som bestämmer vilken som blir kvällens tvåa. Vi tar en fila på den. Någon som vill ha ett stekt ägg? Du kanske, Kristin? Du, bara ett för mig, tack. Försök inte. Slå dem att du missar! Mm. Du är en komiker, du, Jessica. Du, det här... Missar jag. Jag har övat så länge. Så länge. Gunde, jag tänkte på en sak här innan. Har du inte tänkt på min kostym? Är fint jag också. Jo, du är jättesnygg. Det är för din skull, Agneta. Ja, vad glad jag blir. Det är min första kostym. Visst var den lite diskret och bra? Ja, den är väldigt diskret. Du tycker men jag, den är jättesnygg. Visst är den bra, Kaj? Ja. Jag har aldrig sett dig så stilig. Men jag tänkte på en annan sak, för jag kommer inte på, vet du. Visst var väl du känd för någonting innan Fångarna på fortet? Någon idrott? Nej, måste vara någon gröt. Ja, det är nog det gröten. Kaj har nog rätt där, tror jag. Men var inte du någon idrottsstjärna av något slag? Idrott? Hockey? Idrott. Ja, nej. Vad syftar du på? Ja, du menar jag har så lite lagg innan kanske. Ja, det var det du gjorde. Du åkte skidor innan. Stämmer. Bra, det var det. Agneta. Jag hade det. Och vi som har jobbat. Men du gör de här pinnarna, så gör inte de ont. Nej. Det var inte sån sport. Inte utför. Aha, det var längdskidor. Bra. Okej. Okay. Nu är vi med. Då vet vi nu alla att det var längdskidor du var bra på innan Fångarna på fortet. Alla barn nu som inte visste det, menar jag. Vem fick gå in i leran i år? Anna Bok vet jag, henne har jag sett ett antal gånger, fast ja, hon kanske bara gjort det en gång. Mycket bra. Hon var underbar där. Vem gjorde det i år? Det var en tjej, måste ha varit Regina Lund. Regina Lund? Ja. Hon kommer här. Vet du vad nyckeln är? Den här kan jag. Hjälp, hur ska du ta nyckeln, Anna? Håll balansen. Ja. Frågan om hon vet vad hon ska göra. Jag kommer inte komma någon vart. Du ska ligga. Upp igen. Kom igen. Kom igen, Anna. Kom igen, Anna. Ska jag ligga mig nu? Lägg den ner, rak lång. Så. Ja, så fast du kan bli. Men gud, jag kan inte bli där. Ta det lite lugnt. Alla tricks är bra tricks här. Charm och frukta, ja.
Karl-Lund Fransén. Ge henne lite råd nu. Är det bra? Han är vän, Jenny Gudrun. Jävlar vad klär det var. Öppna lådan. Är det fler där? Där ja. Och det är de goda. Just det. Och känner han igen. Kom igen nu Lasse! Ja, visst. Hur många är det där inne? Gud vad äckliga ni. Lappar med henne. Släpp den då. Finns bara en lapp som är rätt. Som är rätt. Så. Det var nitt Lotte. Nej, det är inte kul alltså. Alltså, du kommer att flyga med en väldig fart rakt upp här nu. Och sen måste du titta och fästa blicken framåt. Ja. Nu får du kontakt med Lasse här som skickar han iväg dig. Ja. Lycka till! Det här har jag. Okej! Okay. Okej! Okay. Ja! Woho! Oj, hon åker runt. Såg du det? Oj, hon åker runt igen. Det ser ut som hon ser pigg! Har du sett det? Bena! Kom igen nu! Ta Bena! Nu Johan! Kom igen nu! Ta tag i Bena! Kom igen! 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 Nej! Nej men snälla! Bra kämpat, Regina! Du, lyssna! Du, lyssna! Du får spela i duschen! Kom igen! Du får duscha av dig på nya kläder och så kommer du efter oss! Okej! Okay. 17 januari är det alltså då premiär för nya omgångarna Fångarna. Jajamän. Är det lika tufft i år? Minst. Ja, det är klart det. Det är värre! Ja, du måste skruva åt tumskruvarna lite för varje gång. Det är så med Gunde, han är hård men rättvis. Ja, han är duktig på att skruva åt. Det är tur att du är där, Kajus, så, så att det blir lite jämnvikt, känner jag. Ja, men hon, jag preppar något hårt. Jag preppar något hårt för att få något lite mer på min sida. Ja. Då ser jag fram emot den 17 januari. Ja, det är bra. Och hoppas att det går bra. Ja, tack så mycket. Ja, det var allt vi hade att bjuda på. Jag hoppas att ni har haft lika roligt som vi har haft. Vårt gemensamma nyårslöfte, det är i alla fall ett ännu bättre och ännu roligare nöjesår 1997. Skål från oss alla här på TV4 och en riktigt god fortsättning på det nya året. Hej! Skål! Skål! Skål!